24 minus, 40 vänster C plus, 50, vänster 3 minus, lucka, 80, varning, vänster 4 lång över krön till höger 4, 50, krön till höger 3, ny på något, vänster 2 plus, halvlång, höger 4 över krön, 60, vänster 3 minus lång, höger 3 minus, 80, höger 6 över krön, vänster 6, varning, ny för 4 minus, smal, höger 4 minus, vänster 4, 150, vänster 4 plus, 100, höger 5, 120, höger 4 till vänster 4 minus över krön, 50, kort höger 3 plus, öppnar över krön, 50, kort höger 4 plus över krön, 100, höger 4, 80, vänster 3 lång, 60, höger 4, halvlång öppnar över krön, 100, vänster 4 plus, öppnar 60 och ny på något, krön till, höger 4 plus, 80, höger 6, 120, upp 40, höger 4 minus över krön, 60, vänster 3 plus, halvlång öppnar, höger 5 minus, in över krön, smal, vänster 4 plus, höger 5, öppnar över krön, upp 4 minus, smal, 80, krön 60, kort höger 4 minus, 50, höger 4, smal, vänster 4 plus, öppnar ny på något, och öppnar över krön, 80, höger 6, vänster 6 över krön, håll mitt över krön, 60, höger 600, höger 4 minus, 80, vänster 4 över krön, 100, höger 6, break 60, vänster 3 plus, halvlång, 50, kort höger 3 plus över krön, 60, varning vänster 3 plus över krön, öppnar och ny för smal, höger 4 öppnar 60 och ny för sen etta i vägskäl, 50, vänster 4, höger 2 över krön lång, 50, vänster 2 minus extra lång öppnar, 5, 100, krön till vänster 4 plus, lång ny för minus, break 40, höger 3 minus, 50, vänster 3 plus öppnar över krön, 50, höger 3 plus öppnar, 50 och ny för över krön, 80, höger 1 plus i vägskäl, 4 plus öppnar, 60 och ny för, 50, höger 2 plus in, 40, vänster 3 minus, ny på något, varning, kort höger 4 över krön, öppnar och ny på 2, vänster 2 minus över krön, höger 5 lång, öppnar 50, ny för 3 minus över krön, lång, 100, höger 4 minus över krön, smal, 50, vänster 4 minus, varning, öppnar ny för sen 3 över krön, lucka feldoserad över 2, 100, höger 4, krön 120, vänster 2 plus, ny för lång, höger 4 över krön, pass upp 60, varning feldoserad, vänster 3 minus över krön, 80, varning vänster 4 minus, lång, ny för och ny för 3 minus, 50, höger 2 plus. Lugn nu, ja. Nu får du skärpa dig, lång efter vad du gör. Nej, det är jag som ska rätta dig, du ska höger rätta. 2 plus, 60, krön till, vänster 4 minus, break 40, höger 3 minus, öppnar 80, vänster 4 plus över krön, 80, krön 60, timing höger 6, krön, break 80, krön till höger 2,
30. Grönt 40. Vänster 3 minus. Öppnar. Vänster 4 in över krön. 50. Höger 4 plus över krön. 180. Varning. Kort höger 5 minus över krön. 150. Höger 4 minus över krön. 100. Vänster 4 nu för 3 plus. Höger 5 minus över krön. Öppnar nu för 4 minus. 60. Krön 40, vänster 4 minus över krön. 80. Krön, sen höger 4. Öppnar 50, ny för 3 plus. Brake 50, kort höger 2 plus i vägskäl. Vänster 3 plus över krön. 60, höger 4 plus över sprätt. Vänster 4 plus över krön. 100. Höger 4, varning. Vänster 3 minus över krön. Lucka. Det går på plus. Vänster 3 plus öppnar över krön. 50, höger 4 minus. 60. Dubbelvarning, sten, vänster 3 minus. In över krön, höger 3. 120. Höger 3 plus. 50. Vänster 4 plus över lyft. 80 över press. 60, höger 4 minus. Vänster 2 plus, in till krön. 30, höger 2 minus. Vänster 3, öppnar till 4 över krön. 30, 3 plus, varning. Vänster 4, öppnar 30, och det är 2 i vägen. 80, 100, 100, 100, 100. Vänster 3 minus öppnar 50. Och mitt över krön 40. Vänster 3 plus öppnar.